Så himla roligt det ska bli att träffa Fluffyponken idag. Hej Fluffyponken! Hej Fluffy, jag har längtat hela dagen. Jag med. En ryttare! Spring! Spring, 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 spring. Wow! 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 Kurragömma time! Kan ni hitta dem? Jag hoppas inte de hittar mig. De kommer aldrig kunna hitta mig. Men de hittar oss ju om vi pratar. Nej. Omgång 2. Svårare än ni tror. Vad roligt det ska bli. Nej, vad menar jag? Jag kommer aldrig bli hittad. Jag har världens bästa Klarade du det? Klarade du det? Frågetecken. Slut. Slut.